hertig eller regina av något av de här klassiska landskapen. Nu, spänningen är stor. Blev det en flicka eller en pojke? Nu ska vi få se prins Carl Philip. Hjärtligt välkomna återigen till den här pressträffen. Och vi är väldigt tacksamma att vi har haft möjlighet att komma på så här kort varsel. Jag lämnar över ordet direkt till prins Carl Philip. Ja, först och främst så skulle jag vilja tacka er att ni kom så här lite halvsent på dagen. För mig och min fru är det här självklart en stor dag med massa tjänster. Orden går ju självklart inte att beskriva. Det har varit en väldigt omtumlande dag. Och jag måste säga, jag är undrad över hur, alltså, som min svåger har sagt, kvinnornas kraft. Och det kan jag verkligen säga att få vara med och få se Sofia gå igenom det här, det är otroliga känslor och återigen beundrande över vad ni kvinnor går igenom. Jag gissar att ni är lite nyfikna. Ja. Nej. Vi har fått ett litet barn idag som medkom 1828. Och den vägde 3595 gram, nästan 3,6 kilo, och var 49 centimeter lång. Så. Grattis. Ja. Grattis. Ja. Tack. Och det blev? Och det blev en liten kille. Wow. En son. Bra. Bra. Som vi är såklart otroligt glada för. Och jag vill också självklart passa på och tacka Danderyd att vi får vara här och Sofia och Anna som hjälpt oss genom den här dagen. Ni har varit en otrolig hjälp och otrolig kunskap. Utan er hade vi självklart inte kunnat göra det här. Det var ett otroligt stöd för oss båda. Hur stor den var? Han var ungefär... Och så titta här, prinsen, titta här, prinsen, titta här, prinsen. Prinsen, prinsen. Carl Philip. Han krymper nu. Ja, jag märker det liksom. Vad blir det? Här. Titta då. Och så kan jag inte göra det. Här. Tack. Hur långt det tog det när det kom dit? Vi kom in under dagen. Klippte prinsen navelsträngen eller? Självklart. Hur kändes det? Ursäkta, innan vi börjar med frågorna så vill teamet från Danderyd berätta lite kort. Ja, vi är otroligt glada och stolta över att ha fått den här äran och förtroendet att hjälpa er vid den här förlossningen. Och vi är också väldigt glada att allting har gått väldigt bra. Och att både prinsessan och prinsen var otroligt duktiga under förlossningen. Jag instämmer. Expressen TV pratade precis med din mamma, prinsen. Jag hörde det. Farmor. Och då berättade hon för oss att hon har ännu inte fått en MMS-bild. Och då undrar vi när får hon en bild på den lilla. Det är du. Vem är den lilla prinsen lik? Vem han är lik? Ja. Ja, än så länge är det väl lite svårt att se det. Jag tror det blir en väldigt bra mix mellan oss två. Såklart. Vad har han för hårfärg? Han är mörkhårig. Kände ni till könet i förväg? Nej, det gjorde vi inte. Så det var en väldigt... stor och glad nyhet och som för er, vi var helt oviss vad det skulle bli. Varför valde ni att göra så? Nej, det är ett val som vi gjorde ganska tidigt. Att vi vill inte veta könet, vi vill ha det som en big surprise. Grät prinsen och glädjetårar? Ja, faktiskt. Såklart. Vi gick inte att hejda. Kan prinsen berätta mer om Sofias inkomst?
Var vill jag testa att börja? Nej, alltså det är som jag sa innan, det är otroligt att få vara med och ta del av hela förlossningen och liksom att vi har haft en möjlighet och en glädje att kunna få barn och frisk litet barn. Och jag menar, Sofia gjorde en fantastisk förlossning, vad jag förstått. Gjorde allt rätt. Så hon var jätteduktig. Var den röststark i den liten son? Ja, han har ett par bra lungor, måste säga. Har ni funderat på namn i förväg, om det skulle bli en tjej eller om det skulle bli en kille? Ni har liksom bollat lite namn. Ja, självklart. Ja. Och har ni redan nu spikat namnen idag när ni insåg att det var en liten pojke? Som du nämnde så hade vi två namn. Några namn som vi valde mellan. Jag har inte spikat. Inte 100, men nästan till, ja. Hur var det att hålla i honom för första gången? Ja, men det är en känsla som är svår att beskriva. Det är hur häftigt som helst. Jag tror att ni alla som är riktigt lottade att vara föräldrar vet ju hur det känns att få bära sitt egna barn. Liksom. Det är hur häftigt som helst. Men såklart så känner jag också hur kör barnet är. Men samtidigt så kanske inte är riktigt så skör som man kanske tror. Men för en förälder så är det väldigt kört. När tror prinsen att vi andra kommer få se en bild i Sverige på den nya prinsen? Ja, sinom tid. Fler frågor? Hur länge blir vi kvar här? Ja, det får vi se. Som du vet så som har varit kvar vid sjukhuset ett tag. Så när vi kom hem, det får vi se. Ja, vi har gjort självklart allt att det ska vara så klart som möjligt. Vem i familjen var den första att få reda på det här? Oj, ja, det var svårt att säga. Jag tror vi kontaktade nästan alla samtidigt. Massa som är inte riktigt, men ja. Det är första gången sedan 1982 som prinsessa Madeleine föddes som en liten ny kunglighet utan in på Drottningholms slott. Hur känns det för prinsparet? Ja, det blir det faktiskt. Mm. Helt rätt. Jag var tvungen att fundera tillbaka. Ja, nej, men det är jättekul att flytta hem. Sist jag bodde där så var jag själv och nu har jag flyttat hem med 1+3. Ja. En sista fråga, sen så tackar vi prinsen. Har den nya prinsen träffat någon annan i den här familjen? Nej, inte än. Ja. De flesta har faktiskt andra saker som de gör idag. Så blir det ibland. Kan prinsen visa stor de här inte? Ingenting. Kan prinsen visa stor de här inte? Inte. Innan var det liten, nu kommer den växa i plötsligt. Så där någonting. Och sen här uppe också. Jättetack. Skriv sen, här uppe. Jättebra, tack. Och så får vi en segerkräfta. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack. Grattis. Tack så mycket. Där såg vi alltså prins Carl Philip i en presskonferens som vi sände direkt från Danderyds